ersatt med massor av kvalitet, måste jag säga. Den vänstra sidan, Girmay, nummer 11. Fin passning till Kamara i mitten, finns Akpoveta. Nu löper även Hodzic till. Vi får se om man kan hitta honom. Här kommer till ett spel snett in och bakåt till Rashkai. Det är ju den offensiva av de tre centrala mittfält. Touré igen ut mot Hodzic, och Namani söker straffområdet liksom flera av AFC. De är otroligt bollskickliga. En gång var det Rashkai som visade att han har känslan. Och Veta som sätter press. Kjell eller Kamara. Då fyller också Rashkai på. Det var så de bättre inläggen som Kamara. Stor yta framför Kamara. Är ju så kvick och fina dribblingar. Brukar ju gilla att skära in i området och komma till egna avslut. Som ledde fram till frisparken, och därefter så gjorde Jermaine Netabay inga misstag. Vansinnigt ofta som Altmark Manneryr kommer med i spelet, men det är ju en giftig boxspelare som bara väntar på att få. Jag hittar i alla fall in med en fin passning. Rashkai hittar även Kamara, och då kommer även Kojic på utsidan. Här tycker jag att det ska vara frispark för AFC, men Kamara gnäller ju ingenting. Rashkai i ett bra läge i mitten av banan. För spelare att stiga av när de skadar sig. Det var inget system från AFC, utan det var han själv som lyckades trampa snett. Till Varbergs nummer 27, 30, Bergqvist. Gott om Varberg. Täcker av spelmöjligheterna riktigt bra. Två spelare i Skoglund och Altmark Vannery. Kort var. Kommer också Kamara. Titta på mitten. Vilket skott han drar iväg. Och annars fanns Akpoveta. Profil, men han har varit riktigt, riktigt vass. Och har ju övertrumfat profilen i AFC. Touré. Laget. Då så, då är vi igång. Bort med bollen av Michel. Akpoveta på högerkanten är Kamara fullständigt ren. Ska vi se om Namani kan hitta här. Det blir Hodzic istället. Ganska trångt. Sätter hela tiden spel på första gubben, och då blir de ju gammal. Men det är Girmay där i ryggen på honom direkt. Finns det läge på ytterkant. Här kommer Kojic. Mitten är det gott om spelare. Och vi har kvitt i mittfältet nu. Touré och Michel. Kommer nästa läge på Rappe. Kamara finns bara en i boxen, men det ändå är så att Namani håller nästan varannan passning just nu. Det är aldrig fel. De är ett snabbt passningsspel. Jag tycker att det måste finnas ytor om Varberg vinner bollarna på mitt på egen plan halva. I och med att båda ytterbackarna är så pass höga, så är det ju bara.
Kamara. Lika kvicka fötter. Kamara kämpar och sliter i alla fall i försvarsspelet. Dirma. Kamara vill Akpoveta. Akpoveta var ju ur balans. Michel rullar de runt bollen bra och ser, ska se om Hodzic ska komma på en överlapp. Jo då, det ska vara ett tillslag och titta! Så han är som offensiv mittfältare och Skoglund kommer nog ligga till höger om Altermark Vannery. Den är mål. Ja, titta här då, Akpoveta är ju nära på att... det här segermålet och att Varberg ser till att ligga med alla på rätt sida och inte släppa ifrån, släppa förbi sig motståndarna så pass enkelt som de gör när Kamara tog sig förbi. FC som har ett visst tryck ändå mot Varbergs mål. Det är så många individuellt skickliga spelare som kan göra sin gubbe. Han har sprungit i den här matchen. Det är också slutresultat i Jönköping mot Frej. 1-0 i Jönköping.